Buongiorno, välkommen till en rätt späckad dag i mitt liv. Klockan är 6, jag brukar vakna vid 5:30. Jag ställer aldrig klockan om jag inte behöver det. Utan min kropp får den sömn den behöver. Jag går och lägger mig vid 22:00. Och sen så sover jag ut helt enkelt. Och det här med att komma i säng i tid är superviktigt för att få ut max av dagen. Titta på ett Netflix-avsnitt, inte tre. Så jag kommer upp i tid och så börjar jag alltid mina dagar med träning. Idag är det löpning som gäller. Och det betyder att kroppen börjar på en hormontopp. Alltid din kropp mår bra, pumpar igång. Endorfiner, lyckohormoner, alltid sprutar ut i kroppen. Och det är den perfekta starten på dagen. Men för att det ska bli någon löpning så gäller det att inte sätta sig ner. Jag lägger alltid ut mina kläder i brandmannen så allt är klart. Jag tappar till och med upp kaffet så att jag bara kan värma på vatten och så snabbkaffe. Och så börjar löppasset. På plats på körrunda, jag och Lotta som äger här. Och jag ska börja med, vi har en konferensgrupp här. Och så ska vi hålla lite träning och så här. Lotta, kommer inte förstå det. Va? Vad är det vi ska prata om? Vad vi ska prata om? Ja, du vet vad vi ska diskutera. Ja. Då kommer backa live från. Ah, again. Again. Kommer från Portugal. Nej, kommer från Napoli. Nej. Kommer från Napoli på Portugis. Navigator. Tagit mig från körrunda till Mall of Scandinavia, Friends Arena, där mitt pastaföretag sitter. Att jobba hårt, det är en konstform. Jag har en dag med mycket möten och sånt. Jätteviktigt att ha ordentligt med tid mellan mötena. Så att jag har nästan 45 minuter haft slack. Så jag kan ta det lugnt, hitta parkering, stressa ner, promenera, ta en kaffe. Det är inte tyngden av bördan som knäcker det. Det är hur du bär den. Man kan jobba hur hårt man vill. Men man behöver inte stressa. Se till att ha tid. Nästa stopp, Värtahamnen. Jag ska lägga en spiker till farmen. Det är bra. Stort skönt. Ombytt och klar, Parifresco, Hammarby Sjöstad. Haft en lång dag, jag kommer jobba till 8 idag. Sen går jag. Och det vet alla här. Klockan 8, då går jag, har jag sagt till. Går ingen så kommer med problem utan jag går. Det är en superviktig grej som stress release. Att liksom så här, jag har en tid. Sen slutar min dag. Och då delegerar jag mitt ansvar. Jag lägger min tid. Cheferna här, de sköter sitt. Kökschef, restaurangchef. Jag är ägare här. Jag gör recepten, jag står för kundbemötandet, jag sätter tonen, men jag är inte chefen. Jag bestämmer inte, utan jag har spelat bollen. Det blir kanske inte alltid som jag vill, men det viktiga är att det blir tillräckligt bra. Ibland blir det till och med bättre när Frank eller Paolo eller någon annan gör saker. Det kanske inte alltid är jag som har bästa idén. Och då måste man ha mod som chef att spela bollen och låta den vara. Vad är jag för något, Michelangelo? Ja? Vad sa du att jag var? Du är min kef. Är jag kef? Vad är kef? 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 Boss. Nej, det betyder nej, att man är värdelös. Om man är kef, se nomen inte, så säg kef. No. Är du kef eller dålig? Du är en bra person. Tutto Napoli oggi. Solo Napoli. Napoli città o casetta? Napoli centro.
Ottaviano, il basilico. Ma Caserta è meglio, vero? Maddaloni com'è? No, dove perché... fanno la pizza migliore? No, loro devono fare solo i pomodori per Napoli, per la pizza di Napoli. Bella, dovevo mezzo giro, vacaneo. Paolo, guarda che l'ha allargata bene la pizza, perché poi per risparmiare te ne mando stessa a casa, capito? Perché si mette a lavorare.